Det är nog få människor som hunnit med så mycket olika saker som Sven Melander. Hej barn! Jag heter Rulle. Han var trollet Rulle i Nöjesmassakern, bära i Sällskapsresan och tv-kocken Werner. Det är bra för magen. Men han började faktiskt med att utbilda sig till byggnadsingenjör, jobbade som mentalskötare och fortsatte sen med journalistutbildning. I 13 år stannade han på Aftonbladet, men 1980 tog han ledigt för att spela in film med Lasse Åberg som han träffat på en fest. Det blev Sällskapsresan. Hur är det? Ja, vad fan, man var ju nykter i morse, men nu började ordna upp sig, vet du. Även om det var en liten biroll och han var inte i centrum på något sätt. Så alla minns ju honom från den. Han blev ju folkkär och det är väl det finaste man kan vara i Sverige egentligen. Efter det blev det tv, Nöjesmassakern med Stina Lundberg Dabrowski. Och tillsammans med Åke Kato skapar han två kockar som inte liknar någonting annat. Jag firar julen. Werner och Werner som använde selleri i allt. Vår julskinka har rymt, men de båda herrarna låg på Svensktoppen i 3 veckor. Han spelade teater, krogshower och musikal. Och en av dem som nu sörjer en vän och kollega är Eva Rydberg. Han har skrivit och han har regisserat mig och jag har regisserat honom. Och det, jag fick honom att göra galna grejer. Och han gjorde det här just för att få folk att skratta. 2016 började han prata politik och intervjua partiledare på YouTube. Han stöttade Sara Larsson när hon kritiserade machokultur. Sara Larsson? Inte fan är det Sara Larsson som är problemet. Det är ju vi! 2018 berättade han att han fått cancer men blev friskförklarad och gjorde Stjärnorna på slottet och Masked Singer utklädd till pingvin. I november i fjol berättade han på sociala medier på sitt eget karaktäristiska sätt att han fått cancer igen. Men nu står jag här igen och då är jag väldigt ledsen att jag måste meddela att nu har jag drabbats av cancer igen. Nu har en lång och unik karriär tagit slut. Sven Melander avled omgiven av sin familj. Han blev 74 år gammal.